2405, förenkla. Ja, det kan vi väl göra. Ja. Vi kan ta 2 upphöjt till 3, multiplicera med x upphöjt till 4, multiplicera med 3, så har vi 8 x upphöjt till 12. Och b, 3 upphöjt till 2. Och sen har vi y upphöjt till 2 multiplicerar med 2. Dividerar med 4 upphöjt till 2. X upphöjt till 2. Så har vi 9. Y upphöjt till 4. Dividerat med 16. X upphöjt till 2. Så enkelt är det. Det klarar ni. Vi fortsätter med 2406. Förenkla. Så har vi. Oj. Okej, 7 upphöjt till 5 gånger 10. Multiplicera 7 upphöjt till 10. Nej, ja, precis, gånger 220. Dividerat med 7 upphöjt till negativ 60. Kanske man behöver inte då. Jag gör om den här. Jag gör om den här. Så att ni ser. Negativ 2 multiplicerar med 30. Så har vi 7 upphöjt till 50. Multiplicerar med 7 upphöjt till. Vi gör om. Vi lämnar det tillbaka. Det vidare med 7 upphöjt till negativ 60. Så har vi 7 upphöjt till 50 plus 200. Subtraherar du en division. Subtraherar du med negativ 60. Så har vi 7 upphöjt till 50, 250, 310. Sen har vi B också. Så har vi A. B upphöjt till 2. Multiplicerar med 2 upphöjt till 3. A upphöjt till 3. B upphöjt till 3. Dividerat med allt den här med A, B. Så vi har A upphöjt till 1 plus alla A. 3. Plus, nej, minus 1 har vi där. Multiplicera med b upphöjt till 2. Här är jag nu. Här är jag nu. Där är jag nu. Plus 3 igen. Minus 1. Och sen har vi 2 upphöjt till. 3 är 8. Så har vi 8. A upphöjt till 3. B upphöjt till 4.